Ja, nu när vi har klarat av det kanske mest komplicerade och svårhanterliga hjälpmedlet inbyggt i iPaden, nämligen VoiceOver, tänkte jag att vi skulle titta på de övriga inbyggda hjälpmedlen i en iPad. Och kan vi lugna er med att de är lite lättare att förstå och hantera. Vi går till inställningar. Och under allmänt här då så rullar vi ner till hjälpmedel. Och förutom VoiceOver finns då funktionen Zooma som är ett slags förstoringsprogram motsvarande vad man har i en dator. På grund av den tekniken vi använder här när vi gör de här filmerna så går det tyvärr inte att illustrera förstoringen på en skärm. Men jag klickar på Zooma här och då ser ni de kommandona som gäller för att zooma. Det är alltså tre fingrar man använder. Man knackar två gånger med tre fingrar för att starta zoomen. Vill man öka eller minska förstoringen så knackar man två gånger. Andra gången håller man ner fingrarna, stannar med fingrarna på skärmen alltså och för dem uppåt för att öka förstoringen och nedåt för att minska förstoringen. När man väl har ställt in förstoringsstorleken så förflyttar man sig runt på skärmen genom att föra tre fingrar. Uppåt, nedåt, vänster, höger. För att få snabbåtkomst till funktionen Zooma så som ni kommer ihåg så kan man ju ställa in det här om jag backar tillbaka till hjälpmedlen här och rullar ner. Så har jag ju någonting som heter trippelklicka hem. Och som ni ser här så är inte zooma markerat. Då kan jag markera den och få med den på den här snabb genvägen. Så om jag trippelklickar tre gånger på hemknappen så ser ni då att det är motsvarighet vad som är markerat i den här menyn här uppe, alltså VoiceOver och Zooma. Nästa hjälpmedel som vi ska titta på om vi backar tillbaka till hjälpmedel, det är funktionen Stor text. Och om vi går in där så kan man då välja vilken teckenstorlek man vill ha på texten i bland annat mail, meddelanden, kontakter och så vidare. Och här finns det ju rätt stor teckenstorlek att välja på. Vi går tillbaka till hjälpmedel och går vidare till nästa som då är invertera färger. Och det är faktiskt samma sak här då att på grund av den tekniken vi använder för att spela in filmen så återges tyvärr inte det. Men det är alltså att man inverterar just i den appen man är. Och det ska väl poängteras att det här är ju inte lämpligt för alla appar beroende på vilken färg och layout man har gjort i appen. Men man kopplar på den liksom alla andra hjälpmedel. Man kan också med denna göra det här med att komma åt det i snabbgenvägen. Och då markerar jag ju invertera färger här. Tillbaka till hjälpmedel igen. Och där har vi då ett hjälpmedel som heter talamarkering. Om jag går in där så har jag då möjlighet att koppla på det om den nu inte är kopplad, vilket den är i det här fallet. Ni ser den blåmarkeringen där. Det finns en inställning om dialekter. Det är ju tyvärr inte att man kan välja svenska dialekter, men man kan ju välja dialekter på andra språk, spanska, engelska och så vidare. Tillbaka.
Någon inställning som är ganska viktig, det är ju det här med hastigheten. Och är man då ovan, som jag har nämnt tidigare, så drar man ner hastigheten. Och jag skulle tro att den här markering läser markerat innehåll. Hastigheten kan vara lagom. Men det där kan man justera. Och sen den sista inställningen här, det är att man sätter på det här markera ord. Så att oavsett vad jag, om jag har markerat ett stort textstycke, så får jag en läsmarkör när den läser. Och då ska vi väl praktisera detta. Så då går vi till Safari. Och då har jag hamnat på Legimus sida. Jag håller ner ett finger på skärmen där jag vill att markeringen ska börja. Och får då upp det här valet. Och sedan så kan jag då justera markeringen genom att dra i de här små plupparna här. Då drar jag ner dit. Och sen har jag valet tala. Då kan jag trycka på den. För dig som går på grundskola och gymnasium. Här i Legimus hittar du många spännande och roliga läseböcker och mycket faktaböcker. Skolböcker får du på skolan, men några finns att låna på Legimus. Om du har svårt att läsa vanliga böcker och vill börja låna från oss, ska du prata med skolbiblioteket eller biblioteket där du bor. Läs mer. Barnens sidor på Legimus. Hitta skolböcker. Ämnesord för att hitta böcker på Legimus. Länkar till andra webbplatser. SPSM. Länken öppnas i nytt fönster. Inläsningstjänst. Länken öppnas i nytt fönster. För dig som läser på högskola eller universitet. Ja, och som ni såg där så hade man en läsmarkör som följde med ordet. Kanske lite snabb hastighet där, men det kan man ju gå tillbaka i inställningar och justera. Och den här funktionen, alltså talarmarkering, kan man då använda i de flesta appar. Åtminstone i de textbaserade apparna där man antingen läser text eller redigerar text. Vi hoppar tillbaka till inställningarna. Det kan man göra genom multitask-gesten fyra fingrar, dra uppåt och få upp aktivitetsfältet här, eller de apparna som redan har uppe. Så går jag till inställningar, allmänt, och sedan scrolla ner till hjälpmedel igen. Och nästa val är då läs autotext. Det betyder alltså att man talsyntesen läser upp det ordförslag som man får när man skriver. Man ska väl ärligt säga att det är ju långt ifrån någon 100% funktion det här. Man kan väl jämföra det med de förslagen man kan få i Office-dokument och så vidare. Men det kan ändå vara till viss nytta. Vi går tillbaka till Safari och jag går till Legimus startsida här. Och så kan jag ju skriva in någonting här. Ja, och som ni hörde där så kommer fram till slut att det förmodligen skulle vara thriller som jag ville. Och är det det ordet jag söker då, så kan jag bara trycka mellanslag. Och så får jag det ordet utskrivet utan att behöva skriva hela ordet. Båda de här alternativen där, tala markering och tala autotext, täcker ju behovet för väldigt stora grupper egentligen, och till skillnad från voiceover så kan man då välja själv vad som ska läsas och när det ska läsas.
Jag använder fyra fingrar och drar åt sidan för att bläddra mellan de öppna apparna jag har. Och kommer till hjälpmedel igen här. Det finns ju också hjälpmedel inställningar för de som har nedsatt hörsel. Och bland annat så kan man ju då ansluta en hörapparat till iPaden eller iPhonen. Och har man då en hörapparat så kanske man vill ha monoljud och man kanske bara vill ha det i något vänster eller höger öra. På telefonen finns det andra inställningar att göra också, bland annat det här att man kan istället för att man får ljudsignaler vid när det ringer och när man får meddelanden och så vidare, så kan man då använda den inbyggda blixten att det blixtrar när man får ett meddelande eller ringer. Och vi fortsätter med nästa alternativ här då, som är guidad åtkomst. Det här är då en funktion där man kan styra hur användaren får använda en app och vilka funktioner inuti en app man får använda och vilka man inte har åtkomst till. Jag startar eller sätter på guidad åtkomst. För att dels att kunna ställa in hur man styr en app eller hur man använder en app, så kan man ställa in lösenkod. Den här lösenkoden använder man då för att komma ur appen också. Så användaren måste alltså känna till den här för att komma ur appen. Annars är man styrd till den här appen och de funktionerna som man har ställt in. Vi börjar med att ange en lösenkod. Och så ska jag bekräfta den igen. Då har jag ställt in lösenkoden. Jag nyper med fem fingrar här. Och tar som exempel iTunes som en app. Om jag nu skulle vilja styra lite hur användaren kan göra i iTunes, så ska jag då först starta funktionen guidad åtkomst. Och har jag då markerat den i trippelklicka hem-menyn under hjälpmedel där, så kommer jag åt den också via trippelklick. Och det gjorde jag. Och jag startar den. Och här får jag upp en liten inställningsmeny. Vad jag vill att användaren ska kunna göra och inte göra. Om vi ser längst ner här så maskinvaruknappar alltid av. Det betyder alltså att man inte kan använda knapparna för att ta en bild eller att öka och minska volymen och så vidare. Det andra alternativet här, tryck, det är ju då att man måste ju kunna förflytta sig på sidan. Scrolla upp och ner och kanske bläddra sida. Så den ska ju vara på att det är tillåtet. Och det här rörelse, det är ju exempelvis att om man har det här med rotation på iPaden, alltså att lägga den i horisontellt läge, om man vill att användaren ska kunna göra det, så ska den vara på också. Men jag kan också då genom att ringa in områden bestämma vad användaren får göra och inte göra. Och det gör jag genom att rita en liten cirkel runt det jag vill att användaren inte ska göra. Och då kan jag också justera den. Jag ritar ytterligare en cirkel här. Så. Och klickar högst upp i högra hörnet här.
Amen. Och det jag har begränsat iTunes till här, det är då att användaren enbart kan använda sig av eller söka bland ljudböckerna. Och så det går inte att trycka. Jag försöker trycka på filmer här. Det händer ingenting. Och jag kan inte trycka på hemknappen för att ta mig ur den här appen och komma till hemskärmen. Däremot så kan jag bläddra på den här skärmen. Om jag nu skulle vilja koppla ur guidad åtkomst så trippelklickar jag igen. Och måste då ange den här lösenkoden för att komma ur. Annars är jag kvar i appen. Så det gäller att komma ihåg vilken kod man har lagt in. Och det gjorde jag. Och då har jag uppe i vänster valet sluta. Och då kan jag ta mig till hemskärmen. Ganska bra och praktiskt verktyg kan tänka mig bland annat i särskolan, på äldreboenden och så vidare, men kanske även i andra skolmiljöer. Vi fortsätter med nästa hjälpmedelsinställning. Startar inställningar. Och nästa funktion är då Assistive Touch. Det här är ju en funktion som är tänkt för de personerna som har svårt att röra skärmen och göra gester på skärmen eller att använda hemknappen till exempel. Och då kan man använda det här hjälpmedelsverktyget och sedan styra plattan med en alternativt styrsätt. Det kan ju vara en styrspak, det kan vara ett tangentbord, det kan vara kontakter. Vi startar det. Och här kan man alltså gå in och spela in gester och skapa gester och sen via den här alternativa styrsättet som en styrspak göra de här gesterna. Man kan skapa en gest här. Jag tror att jag gör en gest med fyra fingrar som jag drar uppåt och jag stannar inspelningen. Sedan kan jag då spela upp detta. Och om jag är nöjd med gesten så väljer jag spara uppe i högra hörnet. Och jag väljer att kalla den 4. Fingrar och U. Förkortar det väldigt bra. Sparar. Då kan vi se om den här gesten fungerar. Som ni ser här högt upp i högra så är det en liten prick där som jag väljer att klicka på och då får jag fram guidad åtkomst via skärmen. Det här styr man ju egentligen via styrspaken men man kan också styra det via skärmen. Då klickar jag på favoriter där också. Som ni ser så har jag lagt till vissa funktioner, men jag väljer den här som jag la till sist här. Det är fyra fingrar. Där kommer det mycket riktigt upp fyra prickar. Klicka på skärmen här. Och fick upp för den gesten, vilket är att jag får upp de programmen jag har igång. Vi tar bort den här gesten genom att klicka på guidad åtkomstmenyn igen så kan vi ju ta en annan som jag har gjort
Och det är just den här gesten för att nypa ihop med fem fingrar och komma till hemskärmen. Klicka på skärmen igen. Och kommer då till hemskärmen genom att dra igång just den här gesten. Nu räckte det ju för mig att klicka en gång på skärmen när jag väl hade startat gesten. Normalt sett så styr man detta som sagt via en styrspak. Det finns också då färdiga gester för olika saker. Bland annat för att rotera skärmen, låsa skärmen, volym och så vidare. Till sist i denna film så ska vi titta på den sista inställningen man kan göra under hjälpmedel här. Och det är att ställa in intervallen för trippelklicka på hemknappen. Det där kan ju vara svårt, det vet vi ju med många grupper, att det kan ju till och med vara svårt det här med att dubbelklicka på en datamus. Här kan man ställa in. Förvalet är ju relativt snabbt, så man kan ta ner det långsamma, långsam eller långsammast. Ja, det var allt av hjälpmedel som finns inbyggt i en surfplatta. Och för Android så finns det många av de här funktionerna, finns motsvarigheter till Android. Kanske inte lika utvecklade ännu. Och allra sist, trippelklicka hem. Har man då startat alla de här hjälpmedelsfunktionerna så har man med dem i trippelklicka hem. Och när man trippelklickar så kommer man snabbt åt de här funktionerna och kan stänga av dem.